Välkommen till volvosweden.se och kanalen här på YouTube. Ja, vad händer här nu då? Drivaxelbyte. Och varför måste du byta det för? Jag råkade sladda sönder förra. Ja, det gjorde du, ja. Ska du byta bara ena eller båda två? Ena. Finns det två? Ja. Ja. Och då lär man ju börja med saker och ting här. Man lär ju först börja med att ta bort bromsoket här då. Och det är det vi håller på med nu. Och bromsoksbultarna är ju lite runddragna här. Så att det börjar ju med mardröm på en gång här. Den här Volvon, den är väl lite söndermäckad? Nej. Är det inte det? Inte så jävligt. Nej. Ja, vi provar med 13 nyckel där här. Får vi se om vi kan få bort bromsoksbultarna här. I värsta fall så får man ju testa en rörtång och försöka dra runt dem med. Fast det gäller också att man har nya bultar att sätta på efter man har fått bort dem där. För att annars får man ju hålla på med samma bekymmer igen. Och här då. Här har vi den nya drivaxeln som ska i här. Och efter vi har fått bort bromsoket här och bromsskivan och handbromsbackar och allting och ska byta den här. Det viktigaste är då det att man torkar av själva de här lagren här och sätter på nytt fett på dem innan man monterar allting. Så att det är väl det viktigaste här egentligen. Och ja, den här har vi väl fått ifrån skroten tror jag, den här drivaxeln. Jag kör egen farsa. Jaha, ja. Ja. Ja, det kommer ju till användning att ha fruntimmer ibland. Deras pappor kan ju ha en hel del grejer. Ja. Hur går det här nu? Nu ska vi se här. Hur går det? Det går framåt i alla fall tror jag. Jaha, du försöker hamra på den på den sidan. Ja, ja. Jaha, du har fått den lossna lite grann. Ja. Och som sagt, vi ska ta bort bromsoket här. Och sen bara hänga på det på sidan så att det hänger lite på sniskan här. Och sen ska vi då lossa på självaste bromsskivan också här då. Ja, det blåser bra kallt här ute. Det är väl en 5 minus i alla fall. Och då byter man ju gärna inte mer grejer än vad man är nödvändigt måste byta. Och det är en rackars bult kvar till bromsoket där. Den också då. Och den är också lite runddragen, ja. Ja. Och nu när man ändå har liksom av lite grejer här, lite såna här bromsbackar och sånt här, så kan man ju kolla lite grann vad som behöver kanske bytas till nästa gång. Men idag så gör vi ju inte mer än nödvändigt som sagt, utan fort som tusan ur med drivaxeln och i med den andra. Och sen kör vi tills det börjar smälta bort den här snön igen. De där bromsoksbultarna brukar ju sitta som berget alltså. Det är ju nästan mer värt att ta en rörtång. Nu ska vi prova en rörtång på den där runddragna bulten. Gå inte. Jag vet inte fan.
Jävlar. Rostigt jävla skit. Nej, det blir bara mer rundradion. Aj, aj, aj. Det var inget bra. Ja, nu har vi nyss lyckats lossa på den här andra träliga bromsoksbulten här. Så nu kanske vi skulle hänga upp den där också i någon slags hängare, bromsoket. Så att den inte hänger i bromslangen. Ja, det är ju bra träligt att mecka på vintern. Ja, vi ska hämta en hängare till bromsoket. Då har vi fått bort bromsoket. Då tar vi bort skivan här. Och det kan vara så att handbromsen ligger lite i där, men nu så. Så. Och sen ska vi ta bort bromsbackarna. Och hur du byter bromsbackar på en Volvo 7900 slänger jag upp en länk här på en kanonguide som går igenom precis hur du gör. Nu så, nu håller han på att få bort sista fjädern där, och då ska man liksom trycka ner den där fjädern, för det är liksom en krok. Så där brukar hjälpa. Akta så man inte får den i ögat. Det var någonting som ramlade. Sådär ja. Och nu ska vi lossa på de här på själva drivaxeln. Och då är det de här 4 bultarna här. 1, 2, 3 och 4 en där bakom också som vi ska lossa på. Och sen ska vi knacka ut hela den här staget här. Och här är ju 14 på de här bultarna. Det är 4 stycken. Sådär ja, då börjar den komma här. Den 4:e och sista bulten. Så, då ska vi se om vi får ut hela drivaxeln här nu då. Det kan ju komma lite olja också om man har otur här. Och sen en större hammare. En större hammare, så bankar vi lite bakom där. När man är så här långt, då kan man, om det behövs nu, så byter man självklart bromsbackar och allt tillbehör där som finns. Så man har det färdigt. Sådär, nu kommer den här. Hela drivaxeln här. Och inga olja heller direkt kommer, lite grann. Gamla mot det nya. Och nu är det nya här, då ska vi sätta på lite fett på lagerna där. Jävlar tuggat. Och här ser vi hur det har. Ja, det vi försöker göra nu då, det är att en utav den här drivaxeln, en bit av den,
är ju den som är trasig. Och den är ju den som har då fastnat där inne någonstans. Så att vi behöver fiska upp den med en magnetpinne. Och har vi riktigt otur att vi inte får ut den där biten här. Ja, då får vi ju helt enkelt öppna själva bakaxeln helt och hållet där bak. För att kunna få ut den där biten. Och ja, nej, men vi ska försöka att fiska ur den här lilla biten som är kvar här. Så får vi se. Ser vi att det har ju gått av här lite grann här. Så att det är därför den har ju, ja, inte velat driva här. Så nu ska vi försöka få ut den här biten här som är kvar här. Genom en sån här magnetpinne. Och vi ser om vi får tag i den. Får man fiska lite grann där inne. Du måste in längre in, va? Får skicka på och tejpa dit någon jävla förlängare på den där. Det är ju en ganska stor bit som saknas här. Jaha, dag 2 här nu då. Nu ska vi få loss bromsgrejer och allting och drivaxeln även på den här sidan. För att försöka knacka ut den biten som är kvar från det här hållet. Eftersom den inte vill komma ut åt det andra hållet. Så att det är här vi ska göra. Vi gör samma sak här. Att av med bromsoket, bromsskivan, handbromsbackar. Ja, de här grejerna, de var rostiga. Fy 17 vad rostigt det var det här. Den där bromsskivan, den har ju sett sina bästa dag tror jag. För ganska länge sedan. Men den här är ju ganska nybesiktad så jag vet inte. Det kan inte vara något större fel på dem. Men den där bromsskivan, den såg inget kul ut. Ja, vi får ju inte bort de där runddragna bultarna till bromsoket och det är ganska vanligt. Så nu kör vi rörtången till att börja med. Ja, det här är ju så rostigt och tråkigt att hålla på med. Och sen är man ju ute mitt i vintern och skruvar dessutom. Så man har ju inte oddsen på sin sida direkt. Så vi får ta fram de desperata grejerna här. En sån här tar vi och tar fram. Och då tror jag att det ska vara storlek nummer 13 till bromsoksbultarna. 5, 8, jaha 13, där har vi den. Nej, det hade vi inte, nej, där har vi 13. Där hade vi den. Så vi ska prova den här och här är det speciellt just för att man ska dra loss runddragna bultar här. Så att vi ska se hur det här går. Då har vi fått knacka på en sån här special hylsa. Det är en bult kvar till bromsoket här. Ska se om vi kan
Få loss den där. Ja, nu ska vi ta ett litet rör här för att se om det funkar. Nu så. Hävstångseffekten, finns det något bättre att använda? Nej, det gör ju inte det. Jag tror hävstångseffekten, det kan man till och med flytta jorden om man vill. Om man tar ett sånt där rör mellan månen och jorden, så då kan man nog byta bana på. Men du, det var bra rostigt det här. Det var äckligt jävla rostigt. Jag skulle behöva en ny bromsskiva på den där. Så. Den där brukar jag hänga upp i ett snöre, men det verkar finnas bra med plats där och ställa bromsoket här på bakaxeln. Nu. Och sen. Där, sen vrider jag. Nu. Så vi loss. Ja, just det. Får man bort en av de där fjädrarna här, så då kan man få bort handbromsbackarna. Men du, kan inte den där sitta kvar där? Nej, det kan den inte, va? Kan vajern sitta kvar? Jo, det kan den för fan. Kan den det? Ja, jag tror nog det. Nu får komma åt drivaxeln här. Då har vi de här 4 bultarna här. Man får på. 1, 2, 3, 4. Och det är 14 sylsa. Ja, då har vi fått loss en av de där bultarna här. Då har vi bara 3 kvar. Ja, nej, den här bulten, den sitter fast. Så nu har vi ett desperat försök här. Nu har vi satt på en sån här specialare in där. Emellan det här hålet, ser ni. Nu ska vi se, det här är bara ett desperat försök här att få loss den. Ja, men kolla. Ja, det funkar ju hur fint som helst. Ja. Man blir lite glad, eller hur? Jo. Man känner lyckan. Det är som att ha vunnit på Lotto. Ja. Nu är vi framme här till att vi ska dra ut drivaxeln här. Och det kan behövas ett par slag här. Kan jag ta med släggan annars. Sådär. Och akta nu så att inte lagren, var försiktig om lagren. Och det här ska ju helst läggas i en plastpåse eller någonting för att skydda så att det inte kommer smuts här i lagren. Ja. Och så här ser det då ut då. Och ifall du nu ska byta drivaxel här, så då torkar du rent den här och sen smetar du på lite nytt fett på de här lagren. Han tror ju det här kommer funka. Alltså vi gör en liten resumé på det här nu. Om vi gör en liten bakgrundshistoria här, så är det ju så att på den här vänstra sidan så sitter det en liten bit kvar utav drivaxeln där inne som har gått av. Och den sitter precis där inne i splinesen. Så, om vi går tillbaka till den här sidan, den högra sidan här, så tror han att han kan komma in i det här hålet här med en stort spett och knacka ut den biten som sitter kvar där inne från det här hållet. Ja, det är det vi ska få se här om det här funkar. Det vore ju rätt så tufft om det fungerar. Stången vi ska köra in där i där drivaxeln ska vara.
Vi måste kapa den så den blir lite smalare. Så det är det vi gör nu. Ja, då har vi kört igång här igen efter en paus på 2-3 dagar ungefär. Det vart ju oväder här och snö och minusgrader så vi fick lov att ta en liten paus. Ska vi prova idag igen här efter 3 dagar. Nu har vi stått och slipat på den här i så pass länge så att den är ju hur platt som helst den här nu. Så nu ska vi köra in den där i bakaxeln här. Och under den här piongen som sitter där inne. Så att man kommer under. Så att man känner liksom att man är precis gränsfall här. Jag tror att det här kommer funka nu. Där, nu. Och sen hamrar man till lite grann här. Så där, oj. Nu tror jag fick igenom den, va? Tror jag. Ska se här vad som... Men du! Här ligger den! Jag vet inte hur den snurrar runt här, men... Här ligger den biten som gick av ifrån drivaxeln på den här sidan. Så den kom ut med en väldans fart här ute. Men du, det funkar ju. Helt sanslöst. Ja. Och nu när vi ska vi sätta i de här båda drivaxlarna igen här. Och då måste vi ju fetta in själva lagren på de här. Så vi ska gå igenom hur man gör det också här. Där, då ska vi ju... Då torkar man ju rent först lagren här. Med en trasa eller någonting. Och nu håller vi på och lägger på nytt fett på de här. Och det ska vara ganska kraftigt. Det ska gå liksom emellan de här lagren. Man ska trycka in dem. Så att det liksom... Sådär, ja. Men lägg på lite nytt fett på de här. Och sen ska man då försöka att lägga någon fett på den här läppen här inne. Kan man göra. På den här läppen, själva den här läppen här. Men det, ja, det är som sagt, man kan ju snygga till lite grann här. Och när man ändå är här igång, om man håller på här, så kan man ju byta bromsskölden om man vill här nu. Och nu ser ni ju det att nu har vi ju inte tagit bort själva handbromsvajern härifrån, utan den får ju sitta kvar på den här sidan. Så att det gör man ju som man vill där. Ja. Så att nu ska vi få in den här drivaxeln här igen. Och sen är det bara att skruva ihop allting här nu igen då. Så ja. Det där blir ju kalas. Mm. Och nu känner man när det liksom kommer in här. Man känner liksom splinesen. Fick du in den där nu? Ja. Nu fick vi in splinesen där. Och sen ska vi ta då andra sidan här också då. Ja. Nu sitter ju bägge drivaxlarna på här. Så nu är det ju bara som sagt att skruva på allting. Handbromsbackar. Bromsskiva. Bromsok. Och sen försöker man att hitta
bultar och sånt som är hela också. Så man inte får samma strul här som vi har. Ja, då har jag ställt upp lite grejer här. Vad som kan ha hänt här för någonting. Eller vad som har hänt när vi skulle byta drivaxel här. Det som hände då det är att själva drivaxeln har ju som sagt gått av alldeles vid splinesen. Och det är den här lilla biten här som fastnade där inne. Så att då provar vi då med en magnetpinne där och försöker fiska ut den där. Men det funkade inte, den satt alldeles för hårt. Så då var vi tvungna att tillverka ett spjut här för att kunna nå den här biten från den andra sidan. Så att vi fick lossa på drivaxeln på den andra sidan då och sticka in pinnen här och peta ut den här biten ifrån det hållet. Men jag ser ju att den här har ju liksom gått av precis här vid splinesen här. Ja, gilla gärna klippet, klicka tummen upp, glöm inte prenumerera på kanalen. Så hörs vi i nästa video. Tack för oss, hej! Ja, då är bilen igång igen här nu då. Ska vi åka ut på en liten provrunda här. Och vi ser hur mycket bakaxeln knackar. Nej, den ska nog inte knacka någonting. Men haka på så kör vi en liten provvända här. Ja, inga oljud från bakaxeln alls överhuvudtaget. Så det här verkar ju funka bra det här. Inte alls som har mycket krångel egentligen att byta det här. Ja, det verkar funka bra. Ja.